filmar när de sjöng, Jessica? Mm. Lägg upp den på YouTube på ditt konto där, så får jag ta hem den sen. På Facebook också. Nej, inte på Facebook. De där mongobilderna vet jag inte om det är så bra att spara. Det ska jag säga om någon i skolan sen. Kommer hon inte få sitta längst fram och öka utan hon får sitta i skrubben. Nej. Då tar vi äldre lärarna. Ja, det var jag sitter ju här bak. Det var Lena. De byxor. Vad gör Astrid? Astrid! Astrid! Hallå. Astrid! Hej! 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 Hej, här är vi! Här är vi! Astrid! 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 Kolla pappa. Hon har aldrig sett en iPhone för. Astrid, du kan titta där bak. Kanske du kan hitta telefonladdaren. Jag sparat. Jag ska börja